vara speciellt till alla radiolyssnare. Det är en riktigt varm och skön och god jul ska ni ha. Och givetvis vi här i Årskogen ska ha en varm och god jul också, eller hur? Jajamensan, och vad ska vi göra? Jo, vi ska stå på till klockan 02.00 och här kommer en låt som heter Happy Maggie.